Testa godissmaker del 2. Om ni inte har sett vår tidigare video där vi gjorde det som var lite kaos, då kan ni gå ner i där nere och gå in på kanalen och titta på det. Exakt. Och ja, men jävla och mitt dricker hår, alltså. Förresten. Ja. Vi kan ju börja med Summersby. Eller vad fan ni kan läsa själva. Vänta, det är ju så här måste det vara. Nu kan de se. Vänta. Ja, eller vad Summersby. Ja. Aj jävlar. Skakar in och bara. Det där gick ju fan skitbra. Men hallå, jag vill också lukta. Det luktar ju samma sak. Nej, det här luktar mycket godare. Alltså stoppa inte in i din näsa, jag vill också ha lite. Den där var fan ganska god. 5,5 tar jag. Jävlar. Oh, ja, jag tar 5,5. Den här var god. Oh. Den ställer vi här. Vad tar du Filip? Får jag välja nu? Ja. Men vad väljer du? Vadå? Jaha, just det. Vilket resultat? På sexa. Eller ska vi ta den här? Okej. Den som vi knappt... Djungelvrål. Jag har aldrig testat det. Djungelvrål, lakrits har jag aldrig testat med salt. Finns det ens några andra? Ja. Just de där röda jävlarna. Här är du sval eller? Nej! Alla flög iväg. Nu får vi ta upp lite här. Vänta. Här, ja. Jag brukar suga på dem. De är hårda att suga. Man suger på dem. Man suger på dem och sen spottar ut dem. Helvete, det är kaos här. Ja, vi kan ju visa dem. Ja, vänta. Lite mycket alltså. Helvete. Ja. Oh. Vänta, fokus. Ja, de här får väl... Väldigt hårda. Ändå 5, för de var goda. 5. Jag tycker inte så om lakrits. Nej, 6,5. Jag tycker inte så om lakrits. Visst är de ändå goda? De här var fan goda alltså. Om ni inte gillar lakrits, testa de här. Djungelvrål, lakrits. De är fan goda. De smakar inte ens lakrits. Eller jag typ aldrig. Ja. Inte på kameran nu. Okej. Över till nästa. Den här. Karamelliserade popcorn. Fan, några cyklar där. Jag får fan inte komma in i den här streamen. Streamen. Det är en video. Ja, men... Ja. Jävlar. Oh shit. De luktar väldigt mycket popcorn. Det kommer ju. Oh jävlar. Vi ska testa det här. Om det är röstat det. Testa de här. Skitgoda. Alltså 8, 7,5. 8 får de mig. 8. De är goda, så de ställer vi här. Ja, vad blir det nu? Ska vi ta den här? Eller den? Eller den. Vi kan ta den här. Ferrari, saltade hallon. What the fuck, saltade hallon. Det där är skumt. Saltade.
Ja, nu får det inte hända som när Filip gjorde alla lakor som flög iväg. Ja, här tar en. Det luktar fett gott. Oh, jävlar, skål. Skål. Oh, de var hårda som vanliga sådana här. Nej. Inte så. Och jävlar, de här var fan goda. Helvete. De här kommer jag fan köpa igen. Varför gjorde du sådär? Kvar oss med fönstret där. Jaha, det var en fläkt. Nej, det står ju någon där. Vart? Där, ja. Där fanns det. Nu försvann det, nu försvann det. Ja, jag skickar samma. De var goda. Åtta. Till och med 9. 8,5. De här är goda utsäver här. Nej, karamell och popcorn, de är ju goda. De här var 9. Mm. Åh, jävlar. Okej. Okay. Ska vi ta lemonad eller crush? Kommentera. Mm. Kommentera om ni har smakat sånt av det här i alla fall. Ja. Vi tar den här. Mm. Lemonad. Med citronjuice och bubblor. Bubblor, okej. Och jävlar. Luktar fan skitmycket. Perfekt. Prank också, prank. Prank. Känns det prankad? Oh. Jävlar. Ja. Oh. Jag tror hälften av det här är snor. Nej. Åh, oh. Oh, du är inte med nös. Oh. Jävlar, vad var det som lät? Du var den här. Ja. Oh. Den där får fan... Nu får jag öppna den här. Nej. Jo, men... Du sa ju faktiskt att jag skulle få. Ja, det var ju förra videon, ja. Ja, exakt. Så att... Nu ska jag ta ett trick. Du får filma mig. Ja. Du får filma mig. Det kommer inte gå så vidare, tror jag. Men... Vi testar. Gör det då! Ja, men vänta! Åh, oh, det var fan nära. Gör det igen! Alltså kommentera hur man gör, jag har ingen aning, jag såg det här på TikTok. Men, får jag göra det eller? Vänta! Du syns mest i videon. Man kan öppna den här var som helst liksom. Vänta, jag får göra det där! Soptunna kan man öppna den. Vänta, vänta! Så. Du öppnade med soptunna. Vänta, jag kan hålla i soptunnan. Behöver du hjälp eller? Jag kan ju klara det där hur lätt som helst. Här, vänta, här! Jag får vänta. Testa! Ska du göra allting eller? Och om inte du klarar det där, då får jag testa. Nu får jag testa. Får jag testa ett ställe till? Ja, ett. Får jag ett ställe till? Det var nog vass. Här, papperskorg. Håll i den. Ja. Vänta, jag behöver stå här. Vänta, får jag men nej! Annat ställe? Nu är det... Okej, okay, hörni! Säg till honom, det är min tur! Skriv i kommentaren om han är oschysst.
Nej, nu är det min tur. Nu har du klart fett många ställen. Här! Okej, du får inte öppna den med vanliga. Här, jag ska okej, här, här, här. Kom igen nu, Emil. Får jag komma i skogen? Ja. Akta så du inte skär dig. Vi kör ett varsitt försök här, eller? Åh, jävlar! Åh, jävlar, han öppnar den! Fan då! Jävlar! Åh, jävla håll! Va? Hur vänder man just där? Ja, nu ska vi smaka den här då. Åh, jävlar, vad gott den luktar. Aj, jävlar, stopp upp den här näsan nästan. Lukta! Så, vi smakade den. Säg ingen. Åh, jävlar! Jag tyckte inte den var så god. Fy fan vad god! Jag tyckte inte den var så god. En 4,5. Det här får 10 av 10. Ja. Crush you. Men tack för den här videon, så ses vi en annan gång. Wow.